folk och försvar. Jätteroligt att se er här, och vi har en timme framför oss då vi ska tala om samhällssäkerheten då när marknaden styr. Samhället utvecklas ju ständigt, och med detta så uppstår nya hot och risker som samhället förväntas hantera. Men avreglering, privatisering och bolagisering bland annat har skapat nya spelregler. Den kritiska infrastrukturen som påverkar allas vardag drivs idag av en rad olika företag. Vissa av dem är dessutom utlandsägda. Så den strategiska planeringen av svensk krisberedskap och samhällssäkerhet möter därmed vissa utmaningar. Hur ser vår samhällssäkerhet egentligen ut idag? Och de här företagen som ska leverera kvartalsrapporter i första hand och samhällssäkerhet i andra hand för vissa då. Vad är det för krav vi kan ställa på dem, och kan vi ställa krav på den typen av företag? Det är det här seminariet ska handla om. Ni får jättegärna bidra aktivt. Det kommer att finnas en frågestund, ganska lång sån, i slutet av seminariet, och vi ska ha en gemensam diskussion. Ni får också jättegärna twittra. Det är hashtag sommartorg som gäller. Med de orden så vill jag lämna över ordet till den första av tre talare som vi ska lyssna inledningsvis på. Den första personen heter Carolina Sandö, och hon är forskare på FOI. Och hon ska beskriva lite hur den här kartan har ritats om under den senaste tiden. Välkommen, Carolina. God morgon, hörs jag. Ja. Jag tänkte då prata om dagens situation och samhällsviktig verksamhet som drivs av privata aktörer. Och börja med att, vad är då samhällsviktig verksamhet? Jo, man brukar säga att om det blir en kris på grund av att en viss verksamhet inte fungerar, då är den verksamheten samhällsviktig. Eller om en viss verksamhet behövs för att hantera en kris eller göra skadan så lite som möjligt, då är det också samhällsviktig verksamhet. Exempel på sådana här verksamheter, ja, listan kan göras lång, men jag nämner några då. Det är ju produktion av el, fjärrvärme, dricksvatten, telefoni och IT, men också tjänster som räddningstjänst, sjukvård, transporter, betalningsförmedling. Ja, ni hör själva då att det här är ju enormt viktiga verksamheter som har också stora beroenden mellan varandra. Tidigare var mycket av den här verksamheten offentlig, men nu drivs den i stor utsträckning av privata aktörer. Och det är bland annat en följd av den avreglering som har skett sedan 1990-talet. Och Sverige är faktiskt ett av de länder som har haft högst avreglering i världen senaste tiden. Idag existerar till exempel inte Televerket. Monopolet har försvunnit. Vi har en mängd olika teleoperatörer. Den här avregleringen har gjort sig syfte att skapa valfrihet, effektivisering, ofta av ekonomiska motiv. Men krisberedskapen har i många fall glömts bort. Och man har glömt bort vilka konsekvenserna kan bli vid en kris. Hur styr man då? Hur reglerar man allt detta? Jo, man skriver avtal, kontrakt. Och genom affärskontrakt säkerställer man hur privata aktörer ska agera i förebyggande syfte för att förhindra kriser, men också hur de ska agera under en kris. Hur de förväntas samverka med andra aktörer, det kan man skriva in i avtal. Men krisberedskapen blir därför inte bättre än de avtal som skrivs. Och sen, de man skriver avtal med skriver oftast då andra avtal med sina underentreprenörer och upphandlingskedjor. Så det blir en mängd avtal här. Och det kan också vara så att det är uppdelat på flera ägare. Vi har kanske en ägare som äger spåren, en annan som äger stationshusen och tredje som äger tågen. Och
Ja, sen har vi privata aktörer som skriver avtal med en viss kommun och sen ett nytt avtal med nästa kommun och så vidare. Och hur prioriterar man då vid en riktigt stor kris? Som Lena nämnde så är det också så att mycket av den här samhällsviktiga verksamheten bedrivs av privata aktörer som har utländska ägare. Och om det då uppstår en kris och att man ska ställa krav på företag som har huvudkontor utomlands eller stora driftcentraler utomlands, det är inte helt lätt. En annan skillnad är att tidigare så hade många statliga myndigheter egna fysiska resurser. Vägverket hade personal med spadar som kunde rycka ut vid en kris. Men idag så finns inte de här egna resurserna oftast, utan man upphandlar, eller den här personalen arbetar oftast då för en privat entreprenad. Både privata och offentliga organisationer har av ekonomiska skäl idag så lite minsta möjliga bemanning som möjligt under vardaglig verksamhet också. Och man har slimmat sin organisation. Och det här ställer ju då, det blir ju en utmaning här vid en kris. För då är det ju ofta så att man för att kunna vara uthållig så behöver man kalla in extra folk. Och man kommer lätt kanske då köra slut på främst specialister och nyckelkompetenser. Det här sättet att styra på, att skriva kontrakt, det skiljer sig från traditionell förvaltningsstyrning. Staten är ju van att genom lagar och förordningar och regleringsbrev styra. Men här är det annorlunda. Traditionell förvaltningsstyrning räcker inte längre till. Och det här ställer ju då krav på att det offentliga och de privata samverkar mer. Och med det vill jag lämna ordet till Helena, eller det är du som... Precis, vi ska alldeles snart bereda plats här för Helena Lindberg som är generaldirektör för MSB. Men innan före det så vill jag gärna ställa en liten uppföljningsfråga till dig, Carolina. Du gav en bra överblick över den här förändringen som har skett. Men ur ett krishanteringsperspektiv, finns det någon typ av överblick idag? Eller har vi... Det låter lite som att vi har tappat greppet och det är en rad olika företag och det här med utlandsägarna och så vidare. Finns det någon struktur idag eller har vi tappat strukturen helt och hållet? Ja, jag var ju inne på att det är väldigt komplext, att det är de här kedjorna av entreprenörer. Men ja, jag vågar säga att vi till slut inte riktigt vet vilka förmågor vi har i landet idag. Vilka som man skulle kunna dra på. Och sen har vi också den här problematiken om företag då går i konkurs. Om man tror att man har säkerställt det här genom ett bra kontrakt och sen går företaget i konkurs, vad händer då och vad gör man egentligen? Ja, jag menar, det är ju väldigt vanligt med så här korsägande och så vidare. Och vem är det man ska ställa krav på vid en kris? Det här är otroligt svårt att få en överblick över. Du var också inne på det här att man ska planera strategiskt. Om det var svårt att planera strategiskt förut så måste jag säga att det idag är ännu svårare. Mm. Tack så jättemycket, Carolina. Du återkommer i diskussionen som vi har något senare. Och så att du kan gärna ta plats igen och sitta ner en liten stund så får jag välkomna då Helena Lindberg som är generaldirektör för MSB. Helena Lindberg, ja, krisberedskapen är bortglömd och det råder närmast förvirring, verkar det som här. Vad säger du? Hur är läget egentligen? Jag tyckte nog inte det var riktigt det Carolina sa, men jag håller med om väldigt mycket av det som Carolina förde fram. Det är komplext och det är mycket svårare nu än vad det var tidigare. Och vi har nog inte tappat greppet, men vi har ett annat grepp och behöver ha ett annat grepp. Vi får också väldigt många fördelar av att kanske sprida kunskap och kompetens på fler aktörer. Men visst, det ställer krav på oss. Och det är väl frågan om, har vi klarat av att göra den omställningen fullt ut i den offentliga förvaltningen? Jag tror att vi har en utmaning där och det har inte bara med krisberedskap att göra, utan det har överhuvudtaget med den offentliga förvaltningens roll, uppgift. Hur blir vi duktiga beställare från att ha varit duktiga utförare? Man kan väl säga att det finns ett antal utmaningar då, om vi ska fokusera på samhällssäkerhet, eller jag skulle kanske snarare använda
beteckningen samhällsskydd och beredskap som jag tycker fångar området bättre. Och där är ju en utav våra utmaningar att det som tidigare då var självklart ett statligt eller offentligt uppdrag är nu uppgifter som finns hos privata aktörer, el och tele, som då oerhört viktiga samhällsviktiga verksamheter med ett beroende, eller som egentligen alla andra samhällsviktiga verksamheter har ett beroende till. Det uppdraget finns idag hos andra aktörer. Och det kanske är ett gemensamt eller delat ansvar också mellan oss. Och sen har vi allt det där som vi inte vet. Alltså komplexiteten i samhället ökar. Det är ju en naturlig följd av att vi utvecklas och vi tar till oss ny teknik och ser nya möjligheter. Och därmed ökar också komplexiteten. Och det ska vi ju naturligtvis vara glada och tacksamma för. Men hur blir vi då bättre på att parera de sårbarheter och känna till de sårbarheter och de beroenden som finns? Det kommer vi aldrig klara av fullt ut. Alltså den kartbilden kan ingen rita. Men vi kan ju ta medvetna, mer eller mindre medvetna risker och göra en ordentlig risk- och sårbarhetsanalys och försöka förutse vad som skulle kunna hända och skapa så generiska förmågor att hantera om det då ändå trots allt skulle inträffa någonting som möjligt. Och vår utmaning här är ju att i det offentliga och särskilt då i den myndighet som jag leder, Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, är hur får vi den dialog som behöver föras med andra än de normala samtalspartnerna. Vårt krisberedskapssystem är ju reglerat i förordningar och lagar som styr framförallt statliga myndigheter och kommuner och landstings skyldigheter. Men det finns oftast inte något motsvarande för det privata näringslivet. Och det där är ju en stor fråga som diskuteras, inte bara i Sverige utan faktiskt alla mina kollegor inom EU. Det är den stora frågan. Hur får vi till en bra privat-offentlig samverkan? Men med det sagt så vill jag ändå säga att vi ser väldigt många fördelar med att faktiskt inte lägga alla ägg i samma korg, förutsatt att det är det vi gör. Tidigare hade kanske Televerket eller posten ensamt ansvar. Nu finns det fler aktörer. Men sen gäller det att få koll på, är det verkligen så? När det gäller till exempel leveransen av IT-stöd, är det så att vi ändå i slutändan ändå lägger alla ägg i samma korg? Vi hade en händelse här som inträffade när Tieto fick ett datahaveri. Och det visade sig att det var väldigt svårt att få en överblick vilka aktörer var drabbade. Både privata och offentliga. Få till den lägesbilden. Så att om jag bara försöker summera, vad behöver vi göra? Jo, vi behöver ju göra vår läxa. Vi behöver i offentlig sektor bli duktiga kravställare och utnyttja den kompetens och den resurs som finns på marknaden. Vi behöver helt enkelt börja tänka mycket mer marknadsmässigt. Och det vi ska ta höjd för, det är ju att skydda det allra viktigaste. Och självklart är ju liv och hälsa det som är skyddsvärt. Samhällets funktionalitet, det Carolina var inne på, det samhällsviktiga verksamheten. Och hur får vi då en bra förmåga att hantera det? Det kräver att man hittar nätverk, tror jag, för att föra samtalen. Och det jobbar vi mycket med på MSB, att hitta eller att forma nätverk så vi kan föra det samtalet. Men hur får vi information och hur vet vi att vi pratar med rätt aktörer? Det är jättesvårt. Jag tror ändå att vi har kommit en bit på väg och vi har kommit lite längre inom vissa samhällssektorer än i andra. Men vi har mycket kvar att göra. Och de styrinstrument som vi förfogar över, de kan man ju bryta ner i ett antal lagar och regler, var ju Carolina inne på. Det är klart att det offentliga kan ställa krav på aktörer. Elmarknaden är ju ett väldigt tydligt exempel. Efter stormen Gudrun så kom det ju lagkrav på att elleverantörer ska inom 24 timmar kunna tillhandahålla eldistribution. Annars så får man ett vite. Och det ger ju ett incitament till att fundera igenom hur kan vi leva upp till de lagkraven. Ett annat incitament kan ju vara att med ekonomiska styrmedel stimulera fram ett önskvärt beteende eller agerande. Och där har MSB till exempel ett krisberedskapsanslag som gör att vi kan stimulera olika typer av
effekthöjande, förmågehöjande investeringar, projekt som är gemensamma för dem som ansvarar för samhällsviktiga frågor inom det offentliga. Men sen har vi den tredje och det viktigaste av allt skulle jag vilja säga, och det är kunskapsstyrningen. Att få med alla våra olika aktörer då, både inom offentligt och privat, och förstå att det här behöver göras därför att man ser själv en vinst och att det är en bra sak att göra. Då får vi energi och fart i arbetet. Och då handlar det om att vara överens om var finns riskerna, var är sårbarheterna, så långt som möjligt kunna kartlägga det här komplexa. Och sen då som sagt från vår sida i det offentliga vara duktiga kravställare så att vi vet och säkerställer att vi kan få leverans även när allt inte fungerar som det ska av något skäl. Ett IT-haveri eller en stor storm eller vad det nu kan vara. Så vi behöver helt enkelt jobba mycket mer med det här, ställa krav i en upphandling. Vi försöker i vår myndighet ge så mycket stöd som möjligt. Här är till exempel en ganska färsk vägledning för hur vi kan ta höjd för informationssäkerhetsfrågorna, som ju är en liten tickande bomb i upphandlingar i staten. Och på det sättet kan vi jobba och hjälpas åt, och sen naturligtvis också att ha gemensamma övningar så att vi lär oss att prata med varandra. För vi drivs av lite olika logiker i de här verksamheterna och har lite olika språkbruk och kanske också lite olika tidscykler att jobba mot. Och då är övningsverksamhet eller det här nätverksbyggandet också oerhört viktigt. Så nej, vi har inte tappat greppet, men vi behöver ta nya grepp helt enkelt skulle jag vilja säga. Tack så jättemycket för det. Får jag bara passa på att fråga dig. Jag förstår att förutsättningarna för att arbeta med de här frågorna har ju ändrats då med tiden. Men hur är det med hur vi definierar samhällssäkerhet? Har vi ruckat någonting på det begreppet och vad som förväntas levereras? Samhällssäkerhet finns det ju inte som begrepp i något regelverk som jag känner till i alla fall. Samhällsskydd och beredskap finns och vi arbetar i MSB med att försöka definiera området, begripliggöra vad är samhällsskydd och beredskap. Och det är ju all den verksamhet som behöver utföras av alla i samhället egentligen för att skydda ett antal värden. Och det sätter vi i centrum. Vad är det som är skyddsvärt? Och där behöver man jobba med att kartlägga vad är det som hotar den här risk- och sårbarhetsanalysverksamheten. Och då använder jag hot inte bara i en antagonistisk bemärkelse utan överhuvudtaget hela paletten där. Och vad är det som ska skyddas? Jo, det är ju det här liv och hälsa, samhällets funktionalitet, ekonomiska värden, miljön. Nationell suveränitet kan vi lägga till, men också de demokratiska värdena, alltså tilltron till oss som institutioner, vårt demokratiska statsskick etc. Så i grunden tror inte jag att det är det som har, alltså att området eller definitionerna har ändrats, men förutsättningarna för att hantera det här väldigt svåra uppdrag då som vi har gemensamt och där MSB ska vara pådrivande, nämligen att uppnå ett säkrare samhälle, det har ändrats. Tack så jättemycket. Då går vi vidare till nästa talare som är Andreas Hedskog. Andreas är styrelseordförande för företaget 4C Strategies. Det är ett konsultföretag som verkar mycket inom det här området. Och du har fått i uppgift att reflektera lite över förväntningar och just förutsättningar för privata aktörer. Välkommen. Tack så mycket. Samhällssäkerhet, när marknaden styr, går det? Ska jag säga, det enkla svaret, ganska tråkiga svaret är nej. Varför? Då tar vi det längre svaret. Jag tror det är bra att börja den ändan. Och jag tänkte göra det på ett vis som några av er kanske hört tidigare, men det är värt att reiterera. Det finns tre stycken Nobelpris utdelade som säger varför marknadskrafterna enkom inte klarar av att leverera samhällssäkerhet. Det första delades ut från något som kallas för public good, det vill säga den allmänna nyttan. Jag tar ett exempel för att belysa detta. 112, ni kommer ihåg för några år sedan när det fördes fram ett förslag att vi skulle utöka täckningen i Sverige för att 112 skulle finnas tillgängligt över hela Sverige.
Hur mycket betalar vi för att ha 112 tillgängligt som användare? Vi betalar noll. Vad är problemet med den typen av leveranser då, om vi förväntar oss att näringslivet ska leverera det? Jo, det kommer inga intäkter naturligtvis. Det där är en allmän nytta där vi inte kan exkludera någon. Det är precis som försvaret i stort. Alla vi åtnjuter vårt svenska militära försvar och vårt svenska civila försvar. Krisberedskapen likadant. Vi kan inte exkludera någon från det. Då blir det en allmän nytta. Det är en anledning till varför en näringslivsaktör enkom inte kan förväntas leverera samhällssäkerhet. Den andra anledningen, det kallas för negativa externaliteter. Det delades också ut ett Nobelpris för det. Och då tar vi Gudrun som ett exempel. Har vi ett stort elavbrott så orsakar det en mängd kostnader som inte bara faller tillbaka direkt på den som levererar elen i det här fallet, utan det påverkar andra, tredje, fjärde led. Alla de kostnaderna, de står inte elleverantören för i slutändan. Det innebär att när man gör sin egen kalkyl på vilka risker man är villig att ta affärsmässigt, så tar man hänsyn till de direkta kostnader som drabbar mig som leverantör. De andra kostnaderna får någon annan bära. Det är också en anledning till varför en näringslivsaktör ensam inte kan förväntas leverera samhällssäkerhet. Den tredje delen, det är något som kallas för moral hazard, och du tangerade Carina tidigare. Ytterst så är ett företags ansvar för de här frågorna begränsat av det faktum att det kan gå i konkurs. De som äger ett företag kommer aldrig ta mer kostnader än att företaget går i konkurs. Alla kostnader som är kvar efter vi har tömt tillgångarna i ett företag och färdigställt konkursen, de kostnaderna får andra bära, inte den som äger företaget. Det är också viktigt. I samma andetag som vi har beskrivit det här så tänker alla bailouts vi har gjort, det vill säga när man har gått in från statens sida och räddat företag som har varit nära att gå i konkurs. Vad sänder det för signaler? Om man har blivit räddad en gång, tar man hänsyn till det när man väljer att ta risker aktivt inför nästa affärsplan? Ja, det är klart man gör. Något annat vore egentligen tveksamt om du är en näringslivsaktör som ska leverera avkastning till dina aktieägare. Det är moral hazard, det vill säga har vi gjort det här en gång så måste vi förstå att som näringslivsaktör så räknar man in detta i framtiden. Vi har sett det i finanskrisen med bailouts, vi har sett flygbolag tidigare, många kritiska infrastrukturer i vilket vi faktiskt har blivit tvungna att agera så här från statens sida. Och det räknar man med från näringslivets håll då. Så det är tre stycken Nobelpris faktiskt som förklarar varför vi inte kan förvänta oss att näringslivet levererar samhällssäkerhet. Men observera, då har jag bara varit inne på leveransen. Det finns en annan dimension som du ställde en fråga om tidigare. Och det är, vem definierar vad som är adekvat samhällssäkerhet? Kan vi förvänta oss att näringslivet gör det? Nej, det är ganska svårt även det. För där hamnar vi i en annan frågeställning som handlar om imperfekt information. Vad krävs för att döma av huruvida vi ska leverera en tjänst som maximalt får ligga nere 5 timmar eller 24 timmar? Jo, det krävs kunskap om vilka konsekvenser det får om det ligger nere mer eller mindre. Vem har möjlighet att samla in den typen av kunskap? Det kan vi inte förvänta oss att den enskilde näringslivsaktören gör. Här är det egentligen bara staten som kan ta den rollen och det ansvaret. Smörja maskineriet, säkerställa att den kunskapen faktiskt kommer fram. Vad som är adekvat samhällssäkerhet i förhållande till de skyddsvärda delar som är viktiga för oss som nämndes tidigare av Helena. Så det är egentligen två dimensioner då, det vill säga ett, vi kan inte förvänta oss att näringslivet själva kan definiera vad som är adekvat samhällssäkerhet. Och två, vi kan inte förvänta oss att de själva levererar detsamma. Okej, vad gör vi då? Det är ju egentligen den intressanta frågan. Ja, nummer ett. Så fort en större kris, katastrof inträffar där näringslivsaktör inte har lyckats leverera, vad får ni för reflektioner eller kommentarer från näringslivsaktören? Vi levererar det vi har åtagit oss att leverera. Det vill säga det vi har skrivit i ett avtal. Att vi kommer att leverera till den kunden som har köpt denna tjänsten av oss. Mer än det kan ni inte förvänta oss att vi kommer leverera. Observera, förvänta oss. Vi kanske gör det. Corporate social responsibility, det är mycket populärt idag. Det är mycket runt omkring det. Men vi kan inte förvänta oss mer. Det finns inga garantier för det. Okej.
Så det måste vara grunden, det vill säga hur får vi den marknadsmekanism som vi trots allt tror på att leverera effektiva lösningar att fungera så bra som möjligt genom den avtalsinfrastruktur som idag finns. Hur får vi aktörerna att teckna bra SLA för exempelvis upphandling av IT-tjänster, outsourcing? Det måste vara nummer ett. Men även om vi lyckas med detta så kvarstår det faktum att det kommer att finnas ett gap mellan det som näringslivet levererar och det som vi som staten levererar och det som vi behöver i termer av samhällssäkerhet eller samhällsskydd och beredskap. Och då är vi inne på de här egentligen förstärkta styrinstrumenten som kan användas för att åstadkomma det här som Helena nämnde tidigare. Jag vill nämna några ord kring dem. För det första var reglering. Det andra är ekonomiska incitament i någon form och det tredje nämnde kunskap, samverkan, nätverk, utbyte, information, partnerskap, privat-offentliga och offentlig-privata. Låt oss bara titta på rankingen av de här. Vad vill vi bedömt från statligt håll? Regleringen är nog inte förstahandsalternativ för det är rätt svårt att träffa rätt. Kan vi hitta en marknadsmekanism där behov möter efterfrågan till rätt pris så är det förmodligen den mest effektiva lösningen. Det är det vi tror på i stort i alla fall. Så reglering är nog inte förstahandsalternativet alltid. Ekonomiska incitament från statens sida, det är förmodligen det sista man vill ge sig in på, det vill säga skattelättnader, subventioner. För det är risken att man betalar pengar och inte faktiskt får det tillbaka som man vill ha. Så från statens sida förmodligen så är det här privat-offentliga samverkan, det är det vi ska gå på. Det är nog det nummer ett valet. Hur ser det då ut från näringslivets sida om vi spelar ut samma spelteoretiska resonemang? Reglering. Är det bäst eller sämst? Det är förmodligen sämst. För då har man inget val. Jag måste leverera det, jag har ingen valfrihet. Vad är bäst? Förmodligen ekonomiska incitament. För jag har valfriheten och jag kan få stimulanser och fördelar utav. Men det är om jag väljer att göra detta. Jag har valfriheten kvar. Och då mitt emellan så hamnar någon form av privat-offentlig samverkan för det här. Om ni tänker er den här matrisen nu så blir ju det som alla kommer att gå på först. Nummer ett, privat-offentlig samverkan för staten. Och nummer två, privat-offentlig samverkan för näringslivsaktörerna. Det är det vi kommer att försöka lägga mycket krut på i steg ett. Tittar ni nu 10 år tillbaka så har vi faktiskt gjort det i Sverige. Vi har finanssektorns privat-offentliga samverkan, telekomsidan, nationella telesamverkansgruppen, elsamverkan inom energiområdet. Nummer två då, om vi spelar ut detta, blir reglering. När har det inträffat? Jo, ofta har det inträffat efter de större katastroferna. Gudrun, 24 timmar, vite, elsektorn. Diskussionen är uppe efter Tieto-kraschen. Hur styr vi? Vem är det egentligen som är tillsynsmyndighet över den typen av leverantörer? Och här tror jag att utmaningen är framåt. Och det är en jättetung utmaning som vilar på MSBs och Helenas axlar. Hur riggar vi det här styrsystemet där vi har ett lokalt, regionalt och ett nationellt plan att ta hänsyn till? Vi har vertikaler i de här stuprören inom el, tele med mera. Och vi måste bli proaktiva istället för reaktiva när det gäller alla de här styrinstrumenten. Så att vi inte bara reglerar när någonting har hänt utan faktiskt kompletterar den privat-offentliga samverkan med både reglering och ekonomiska incitament. Där någonstans ligger förmodligen lösningen. Men det här är ingen lätt resa. Så jag tror jag håller där för att kanske ta lite frågor på resan. Tack så jättemycket Andreas. Då skulle jag vilja att du står kvar och att Helena Lindberg och Carolina Sander kommer upp så ska vi ha en diskussion tillsammans med alla er som sitter här i publiken, givetvis. Det har ju kommit upp en hel del bollar i luften och frågeställningar och du har ju betonat och illustrerat på väldigt bra sätt Andreas det här både från företagens perspektiv men också det offentliga var liksom önskelistor och så vidare för att komma till rätta det. Jag skulle vilja bolla över frågan till Helena på en gång. Håller du med om den analysen som Andreas har gjort här precis? Absolut. Jag tycker vi sa väl ungefär samma saker fastän vi skar det från lite olika håll. Och självklart, och det jag menade också med att vi måste bli mer marknadsmässiga inom det offentliga, det ställer ju ett krav på oss att inte vara så naiva och tro att marknaden löser det när det väl skorpar till sig. Utan vi måste ha ställt de kraven i förväg. Och det är till exempel en del då av att vara en duktig beställare.
och att det är så här komplext. Ja, det är det. Vi kan ju lägga till den internationella dimensionen också. Mm. Du var ju själv inne på det, Lena, att många av företagen har kanske huvudkontoret i något annat land och CSR i förhållande till svenska intressen kanske inte är det som först kommer upp på huvudkontorets dagordning. Mm. Mm. Jag tänkte fråga dig, passa på nu Helena också, det här med, du nämnde när du talade om att samhällssektorerna har gått olika långt vad gäller just samverkan också. Vilka samhällssektorer är det som ligger långt fram? Ja, Andreas nämnde den finansiella sektorns privat-offentliga samverkan. Där har man kommit ganska långt. Mm. Och det går att föra samtal mellan det offentliga, då i det här fallet MSB och andra statliga myndigheter och konkurrenter inom banksektorn. Mm. Därför att man har ett gemensamt intresse. Man behöver lösa de stora utmaningarna. Mm. Och där kan vi fungera som någon sorts neutral arena och vara sammanhållande för ett sådant samtal. Även inom mediesektorn. Vi leder ett råd, mediernas beredskapsråd, där en rad olika distributörer utav media, tv, radio med flera möts och diskuterar säkerhetsfrågor. Mm. Så att få ihop olika aktörer som till vardags är arga konkurrenter kring säkerhetsfrågorna, det går. Mm. Men man behöver ha en motor som liksom, driver på lite. Andreas, vilken har motorn varit i just de här, för nämnde då den finansiella banksektorn och även mediasektorn. Varför har det gått så bra, förhållandevis bra där? Svår fråga. Jag tror det är flera olika saker som gör att man har kommit längre inom vissa sektorer än i andra. Tyvärr tror jag i grund och botten att en av de väsentligaste drivkrafterna är att man har upplevt stora störningar. Det är så. Det är i direkt ansluten till större störningar som det tas krafttag reaktivt. Det tillförs medel, man får energi. Det är ofta, lustigt nog, nyckelpersonberoende i de här sammanhangen också, att ett antal nyckelpersoner aktivt brinner för frågan och driver den under flera år i rad. Då växer det till sig och tar fart. Men jag tror att det som är stora utmaningen med de här privatoffentliga samverkansforumen är att det är ganska lätt att få folk till bordet och diskutera, komma fram till vad problemen är. Det är betydligt svårare att komma fram till vad lösningarna är, vem ska ta ansvar för det och vem ska betala för lösningarna. Där kommer utmaningen i nästan alla de här i steg 2 och steg 3 samverkansforumen. Det finns exempel på hur man gått vidare internationellt, men då blir det mycket mer tungrot med avtal och fördelning av kostnader och så. Carolina, vill du fylla i någonting? Jag kan ju också bara haka på då att inom elsektorn så har vi också haft då mer då privat samverkan, och det är ju också händelsestyrt då. Ja, nu känner jag att jag upprepar här med stormen Gudrun, men det var ju verkligen en ögonöppnare för elsektorn. Mm. Helena? Jag tror också att vi faller tillbaka lite på vårt arv från det kalla kriget, och där vi då, som krisberedskapssystemet också har faktiskt förvaltat vidare och förädlat mot en annan hotbild. Och då är det ju så att inom just de här sektorerna som vi har haft uppe, till exempel mediernas beredskapsråd, är ju en anrik institution som en gång i tiden Styrelsen för psykologiskt försvar hade som uppgift att förvalta. Så det finns en tradition, och den ska vi vara rädda om och så att säga, utveckla vidare. Mm. Så i Sverige har vi nog egentligen, skulle jag säga, kommit ganska långt med att hitta former för privat offentlig samverkan. När vi diskuterar de här frågorna inom ramen för till exempel EU-samarbetet, civilskyddssamarbetet, så tittar man ganska avundsjukt på Sverige. Mm. För att vi har ändå ett antal metoder för hur vi går tillväga. Kanske inte lika långtgående som i Finland, där man verkligen har en sorts... En blandning av myndighet och företag som heter Försörjningsberedskapscentralen, där min kollega är vd och han får sin finansiering med några promille på olika skatter som går via statsbudgeten för att då smörja det här systemet. Och där inrättar man ett antal olika, de kallar det för pooler, där man fångar in näringslivet och har de här strukturerade samtalen om vad som behöver göras, enas om riskerna och sårbarheterna, och man möts och man har fördelarna av att vara ett litet land. Mm.
Jag vill bara påminna om att ni är hjärtligt välkomna att delta nu i diskussionen. Vifta med händerna så kommer det en mikrofon. Jag ser en fråga redan där. Mikrofonen är på väg. Under tiden vill jag bara, om vi följer upp det här med det internationella. Du nämnde Finland ligger långt fram. Och Sverige ligger också väldigt långt fram i ett europeiskt perspektiv. Samtidigt som Carolina nämnde här att vi är det mest avreglerade landet i världen. Men hur ser trenden ut? Andreas, vill du ta den frågan? Är det så att vi ligger i framkant och att resten kommer följa våra exempel nu? Ja, jag tror det är lite blandad kompotta. Jag håller med Helena om att jag tror att vi har ett arv som har varit gynnsamt för oss när det gäller samverkan. Vi var tvungna att skapa egna lösningar under kalla kriget. Det var till och med dikterat av vårt säkerhetspolitiska doktrin då. Det skapade en miljö i vilken det var ett måste att samverka mellan det offentliga och det privata för att vi skulle kunna lösa ut den uppgiften med trovärdighet. Det har vi en fördel av idag i den bemärkelsen att vi hyfsat enkelt har kommit igång med den privata offentliga samverkan. När det sen gäller styrningen för att komplettera detta, för jag vill understryka att den privata offentliga samverkan är ett av flera styrinstrument som måste användas för att det här ska fungera, så tror jag att du hittar snarare så att vi har större utmaningar här, för där har vi lidit av att vi har stått på egna ben under så lång tid. Om vi tar reglering, vår självförsörjning som var en av huvudprinciperna i vår gamla säkerhetspolitiska doktrin, det fungerar inte längre. Det arvet måste vi göra oss av med. Där måste vi ha en mycket större internationell utblick. Vi måste följa internationella standards, för det är multinationella aktörer som är leverantörer i Sverige idag. Våra styrsystems regleringar i offentliga måste gå över och bli mer offentliga privata och inkludera och referera till internationellt gångbara standards för att det ska fungera. Så där är vi nog kanske efter ur ett internationellt perspektiv och har mycket att göra. Min bild ska jag tillägga utifrån primärt arbete i Europa och Nordamerika. Så det finns pros and cons. Helena, vill du fylla i någonting? Ja, jag är lite tråkigt att panelen hela tiden håller med varandra, men jag vill säga det att jag tror Andreas är helt rätt på det, och just detta med standarder är en oerhört viktig fråga. Det har vi engagerat oss hårt i på MSB och avsätter ganska mycket tid och resurser för att driva på i det globala standardiseringsarbetet. Till exempel kring kontinuitetsplanering och olika samhällssäkerhets- eller samhällsskyddsfrågor. Och det är ju ett sätt då att göra det ganska enkelt för både oss i den offentliga familjen som behöver vara lite mindre naiva och lite bättre kravställare, duktiga beställare, men också för att kunna göra oss förstådda mot den som ska leverera. Och har vi en standard som utgångspunkt, ja, då blir det mycket lättare för alla. Tack, vi ska lyfta in frågor nu från publiken. Varsågod, presentera dig gärna. Thomas Imonsson, officer och säkerhetsstudent vid Försvarshögskolan. Det verkar som att allt det här handlar om pengar, aktörer och ansvar egentligen. Och staten kommer aldrig ifrån ansvaret, men man har valt då, som metod då, att outsourca det här på andra aktörer. Men vi måste på något sätt utgå från att krisen kommer att komma, att det kommer att skita sig, ursäkta språket, men så kommer det bli. Så då är ju frågan, vilka krav ska man ställa på aktörerna? Ska det finnas någon form av resursbuffert på något sätt innan man ingår och blir en aktör inom samhällssäkerheten? Så frågan är egentligen, vilken tillsyn finns? Vilken kommer finnas? Vilken kontroll har man på aktörerna? Det var en bra fråga. Tack så mycket. I detta lean-samhälle vi lever i idag. Vem vill ta bollen först? Helena? Så tillsyn löser inte allt. Tillsyn utgår ifrån att det är den här lagregleringen eller regelverk som ska tillämpas så att det har gjorts korrekt. Men klart att man kommer en bit på väg med tillsyn. Till exempel storskaliga kemikalieanläggningar kan behöva tillsynas för att se att man lever upp till säkerhetskraven som lagen ställer och inte äventyrar medborgarnas säkerhet. Men kravställningen, det är ju det som är den stora utmaningen då för oss, att ställa rätt krav. Jag tror att ett sånt krav som vi behöver bli mycket bättre på att formulera är kontinuitetsplanering. Har din leverantör det? Hur lång tid tar det innan man kommer upp på banan om någonting
skiter sig då, för att använda ditt uttryckssätt. Och hur får vi också en bild av vad som har inträffat? För att jag håller med dig, staten kan aldrig, eller regeringen har ett ansvar för sina medborgare att tillhandahålla, det är grunduppgifterna, tillhandahålla säkerhet för sina medborgare. Och är det liv som står på spel, eller hälsa, eller stora ekonomiska värden, eller en väldigt viktig, samhällsviktig funktion, hälso- och sjukvård, så behöver man ju snabbt komma upp på banan. Och hur ska vi få veta, och den leverantör som ska agera utifrån då ett antal kontrakt som han eller hon har, om alla har lagt samma kontraktet i samma korg hos en IT-leverantör, vem ska man prioritera som leverantör? Den som man har avtal med, ja, har då förhoppningsvis vi i staten ställt krav på att det är vi som ska upp först. Ja, då kanske leverantören agerar utifrån det. Men har man inte gjort det, vem är det då som ska prioritera vad som är viktigast att få upp snabbt på banan? Är det leverantören som ska ha clear i kassan snabbt? Eller är det någon statlig företrädare för det offentliga som ska säga att men det är det här som måste gå först? För att det hotar de här skyddsvärdena som jag var inne på. Liv, hälsa, samhällets funktionalitet etc. Carolina, skulle du vilja säga någonting om de befintliga avtal som finns idag? Alltså, det låter ju då så kanske lite bekymmersamt att man, när man skriver avtalet, då ska man tänka ut verkligen alla möjliga situationer som skulle kunna uppstå. Det blir ju väldigt svårt. Men då finns ju myndigheten för samhällsskydd och beredskap som vägledare och stöd i sammanhanget. Och man skulle kunna kanske önska sig att det fanns också, ja, och jag vet att ni arbetar med det, men ja, listor på vad för krav man skulle kunna få in i sådana här kontrakt. Och du har ju nämnt det här att delta i övningar, att kontinuitetsplanera, men det kan ju också handla om att, ja, mer specifika krav, alltså till exempel i ett äldreboende, att man har möjlighet att evakuera och så vidare. Och också det här med bemanningskravet som jag var inne på, att man kan få ont om resurser vid en kris. Helena, varsågod. Det jag vill bara lägga till för att förtydliga, att MSB kan ju inte ta över det ansvar som olika verksamhetsutövare har, utan vad vi kan göra är ju att medvetandegöra. Så det handlar återigen om kunskapsstyrningen och ge stöd för att nå insikter om vilka krav man behöver ställa i den egna verksamheten. Övningsverksamheten är ett väldigt bra sånt verktyg som får upp det till ytan. När man utsätts för olika påfrestningar av olika slag, så förstår man kanske att oj då. Det här med buffertar och bemanning och så vidare. Andreas, vill du reflektera lite över hur långt man kan gå i avtal också? Jag menar, man kan ju förstå att det ligger i statens intresse att de är väldigt långtgående avtalen, men privata aktörer, finns det inte någon övre gräns där? Någon övre gräns? Det är vad som är kommersiellt gångbart i ett avtal mellan två parter och vad respektive part anser är viktigt att stoppa i avtalet. Men det är fortfarande som så här att leverantören har ju alltid rätt att vägra leverera. Det måste man vara klar på. Det vill säga att om inte villkoren i avtalet möter mina förutsättningar för att kunna leverera detta, så kommer jag inte göra det. Det är den dimensionen. Och här kan du få kontamineringseffekter på marknaden som gör att det faktiskt är svårt att förflytta ett helt marknadssegment. Låt oss leka med tanken att vi tar just nu vad som är väldigt populärt, nämligen Tieto och IT-outsourcing här. Låt oss ta det som ett case. Säg att vi skulle ha en utmaning på hela det marknadssegmentet idag. Hur får vi det att lyfta sig i dess helhet för att kunna möta de krav som många offentliga idag outsourcande aktörer är kunder till? Då är det ju svårt, va? För att om någon släpar, så kommer de ju prisa ut alla andra upphandlingar. Och då vinner du avtalen. Och om du förlorar en upphandling på grund av att motparten prisade in sig och inte hade gjort de investeringarna som förmodligen egentligen hade varit nödvändiga, då blir det trögt att få det här att röra sig i den riktning som vi egentligen vill att samhällssäkerheten ska driva oss. Så att det krävs både någon som ställer kraven, absolut, ger förutsättningarna för att ställa kraven, absolut, men även sköter tillsynsdelen. Det kommer vi inte ifrån att det kommer krävas. Det viktigaste förändringen då tror jag är att gå ifrån att
Och det är lite grann som Helena är inne på. Man kan inte förvänta sig att MSB ska leverera och göra jobbet. Här handlar det om att skapa ett system som fungerar av sig själv. Som vi kan utveckla, förädla, men också ha en tillsyn över. Över systemet, snarare än den enskilda aktören. Där tror jag är den stora utmaningen i en svensk kontext. Och där är vi inte idag. Där är vi inte idag. Karolina? Jag skulle bara också vilja tillägga att det finns ju också skillnader mellan stora företag och mellanstora och små. Alltså, man kanske ofta tänker på de större företagen och där kanske det ändå inte är lika problematiskt. Man kanske har upparbetade kontakter med offentliga myndigheter. Men det är hur når man de här mellanstora? Hur når man de små som är väldigt viktiga vid en kris? Hur har de råd att avsätta pengar då för att delta i övningsverksamhet? Och, ja, vad finns det för incitament att göra det? Mm. Helena, du ville flika in. Ja, jag tycker man ska vara lite försiktig. Andreas använder uttrycket tillsyn. Jag skulle vilja vara lite försiktig med att använda det uttrycket. Det hänger på tillsyn och används oftast i sammanhang med att man kontrollerar om någon aktör lever upp till ett lagregelverk. Men det som man behöver ha är naturligtvis en uppfattning om får man leverans så som man borde. Och det måste ju varje verksamhetsutövare kunna bedöma. Oerhört svårt. Och ibland så får man inte leverans och då står man där med skägget i brevlådan. Det MSB kan bidra med i det sammanhanget är ju att faktiskt göra en bedömning av hur är vår nationella förmåga. Och det gör vi. Men då hamnar man ju, som ni förstår, ytterst nära den politiska dimensionen på detta. För det handlar ju om hur mycket får det kosta? Hur mycket, om det nu är statliga pengar som krävs eller offentliga medel som krävs för att upphandla dyra avtal för att säkerställa leveranser. Eller som då staten faktiskt har valt att göra, investera i ett Rakelsystem, radiokommunikation för effektiv ledning. Därför att det är ett system som måste ha täckning över hela rikets yta. Och man inser från statens sida att det här finns ingen affär i för kommersiella aktörer. Alltså, så det är ju också en sån diskussion som behöver föras. Och ytterst handlar det ju om politik. Mm. Vi ska lyfta in en fråga till. Varsågod. Tackar. Lars Järnbäcke, Saab. Jag tänkte på det här som du, Andreas, sa med att vara reaktiv eller proaktiv. Och vi från näringslivet vill ju alltid sälja saker. Det säger ju alltid Lena då. Men att köpa ett system för att det inte ska hända någonting är oerhört svårt att motivera för samhället och myndigheterna. Och det är ju där som den här kalkylen blir väldigt tuff. Att ha en effektiv återställar organisationer någonting har hänt. Det är tydligt, det kan man sätta resurser på alltihopa. Men att köpa det där dyra systemet som ser till att ingenting händer kommer alltid att vara ifrågasatt. Så det är där som den stora utmaningen är. Och sen så är det väl så att vissa saker kommer alltid att hända i samhället. Och då är det så att vi ska välja strategin att ha en effektiv återställarorganisation i samhället. Det är den ena kommentaren jag vill göra. Den andra är att jag tycker ni ingen av er har nämnt det andra sättet att sätta pris på risk, och det är försäkringsbolagen. Försäkringsbolagen kommer att bli mer och mer viktiga i samhället. Vi har pratat individen, vi har pratat företaget och vi har pratat samhället. Men det är ju ett sätt för företagen att egentligen sätta pris på risk, att återförsäkra sig. Och då blir det till slutändan så att försäkringsbolagen tar ut det på premier som drabbar medborgaren. Så att det är ju mycket så det kommer att bli i det här linsamhället i framtiden. Mm. Tack. Tack så jättemycket. Då har vi Andreas först ut här. Nej, men det är absolut så. Försäkringsbolagen har en väldigt viktig roll att spela. Däremot, och det här måste jag understryka, försäkringsbolaget är ingen lösning. Låt mig ta några exempel på detta. Om ni tittar efter 9/11 så är ett stort antal företag som i praktiken är out of business för en mer eller mindre lång tidsperiod. Majoriteten av de här företagen är försäkrade för den downtime, det vill säga förlustet av affärsintäkter under den perioden de ligger ner, och har fått ersättning av försäkringsbolagen för det. Hur många av dessa försäkrade företagen tror ni överlever? 30%. Varför? För kunderna är borta när de väl är up and running igen. Så att ur den enskilda organisationens perspektiv så är försäkringar plåster på såren. Däremot,
är försäkringsbranschen ett bra verktyg för vad då? Jo, för att driva igenom krav på att man ska ha vissa förmågor i organisationen. Precis som att har du inte brandlarm där hemma, då får du inte din villaförsäkring och så vidare. På samma vis kan man använda försäkringsbolagen för att driva igenom detta. I det sammanhanget vill jag bara lägga till också att det är väldigt, väldigt svårt för försäkringsbolagen att gå in och agera när det gäller större katastrofrisker. Det ser vi som en följd av när man nu stora förluster har inträffat, allt från naturkatastrofer i USA till i Sydostasien, så har försäkringsbolagen svårt att få möta det här, även med en global återförsäkringsmarknad. Så att även med de som bidrar till kravställning, vilket är jätteviktigt, ja, så kommer det finnas ett gap även där med det som inte går att försäkra. Och även när det går att försäkra så är det ett plåster på såren, inget annat. Det tror jag är viktigt, men absolut viktigt. Mm. Helena? Det var mycket kort att jag inte nämnde försäkringslösningen. Om jag tänker det ur ett offentligt perspektiv så är staten ofta försäkringsbolaget. Och det finns ett antal olika system som reglerar ett kärnkraftshaveri, till exempel en fond eller en oljeskadefond etc. MSB har ett anslag som kan täcka kostnader hos kommuner för storskaliga räddningstjänstinsatser och så vidare. Men visst, försäkringsbolagen har en viktig roll, precis som Andreas påpekar, men kanske inte just för det offentliga. Carolina, vill du fylla i där? Ja, nej, men, på såren. Du var ju inne på det här med att företag också saknar incitament att investera i robusta system. Och det är ju verkligen så att företag har ju ansvar för sina aktieägare och kunder. Och ja, de drivs av, ja, har liksom andra drivkrafter och lägger kanske mindre pengar då på att just så här väldigt kostsamma system. Är det värt det? Och här har vi också en fråga om sekretess, att företag kanske inte vill heller avslöja sina investeringsplaner. Och, ja, det är väldigt viktigt att du lyfter upp de frågorna. Jag tänkte höra om Helena ville kommentera också det här med att vi inte vill lägga pengar på att köpa system så att ingenting händer. Men Lars har ju alldeles rätt. Det går inte att skydda sig. Alltså att tro att vi skulle kunna investera i teknik eller ja, på något sätt för att totalt skydda oss mot allt som kan hända. Det faller ju på sin egen orimlighet, och den prislappen skulle nog inte vara möjlig att bära. Mm. Men man måste ju göra medvetna val. Mm. Då ska vi se. Då har vi en fråga där. Varsågod. Hej, Åsa Hansson, Swedish Association for Civil Security. Det känns som mina medlemsföretag har hört det här med nätverk och kunskapshöjande åtgärder vad gäller just ökad kompetensen hos beställaren, det vill säga staten, ganska många gånger nu. Men vi känner att det saknas en sense of urgency där, att när kan vi faktiskt räkna med att den här kompetensen hos kravställaren verkligen är höjd? Mm. Tack så mycket. Vem vill... Helena? Du har alldeles rätt. Vi försöker göra så mycket vi kan på MSB för att höja förmågan och kompetensen hos de som ska vara beställare kring samhällssäkerhetsfrågor. Men det är ju en resa som ska göras, och den ska också vägas mot andra intressen. Och det är ju ingenting att sticka under stol med att det kan finnas de som tycker att säkerhetsfrågor håller tillbaka en önskvärd utveckling. Jag sitter till exempel själv i e-delegationen, och där är jag alltid den som påminner att vi måste ta höjd för informationssäkerhetsfrågorna innan vi går över till e-förvaltning, e-hälsa etc. Så att det är ju en diskussion som förs, och det är bara att nöta på. Jag kan inte ge dig någon tidslinjal. Mm. Tack. Vi har 5 minuter kvar på det här seminariet. Vi har en fråga där. Finns det någon mer fråga i publiken? Där, just det. Då tar vi 2 frågor i ett svep här. Varsågod. Ja, kort fråga. Mattias Minotti, HP. Tycker ni att MSB har en tillräckligt tydligt mandat för att driva de här frågorna framåt? Mm, tack. Så tar vi nästa fråga på en gång. Ja, Anders Bergqvist heter jag. Jag kommer från Brandskyddsföreningen. Och jag ville bara lite kommentera det här med försäkringsbolagen. I princip alla försäkringsbolag i Sverige är medlemmar hos oss. Och den här frågan som ofta kommer upp, att försäkringsbolagen är en slasktratt som ska lösa allt. Och där är försäkringsbolagen oerhört tydliga. De är ingen slasktratt. De har inga egna pengar. Det är vi som betalar in pengarna. Och de kan inte agera som en bransch. De är förbjudna att agera som en bransch.
De är enskilda aktörer som jobbar på en marknad med starkt inslag av konkurrens. De agerar inte som en enhet. Så jag tror att lägga mycket på försäkringsbolaget, det är någonting som inte är så där jätteframgångsrikt. Mm. Tack så jättemycket. Då ska vi se. MSB, har ni ett tydligt mandat att driva de här frågorna? Och sen också avslutningsvis, om ni alla ville reflektera över det här som Helena nämnde, också poängterade det här med gemensamt och delat ansvar, hur vi ska se på det framöver med tanke på den snabba utveckling vi ser också. Varsågod Helena att börja. Nej, om jag svarar på frågan om MSB har ett tydligt mandat. Ja, vi har ett tydligt uppdrag, en tydlig instruktion. Men vår utmaning ligger i att det inte är vi som ska göra allting. Utan vi ska få andra att agera och fungera och ta höjd. Och det säger sig självt att det är en ganska mödosam och stor uppgift. Och den riktar sig ju inte bara mot myndigheter och kommuner och landsting, utan det handlar ju om allt ifrån dig som individ till näringsliv, de som har ansvar för samhällsviktig verksamhet etc. Så det är ett stort jobb, och vi kan bara göra det i samverkan tillsammans med alla. Mm. Tack så mycket. Carolina? Ja, då svarar jag på det här med gemensamt och delat ansvar. Men ja, det övergripande ansvaret, det vilar ju på den offentliga sektorn. Men så de här privata aktörerna, de kan ju då komplettera och förstärka vissa åtgärder som alla har behov av, som minskar sårbarheten både för samhället och för företagen själva. Tackar. Och Andreas? Ja, jag försöker väva ihop de där två. Om MSB har ett tydligt mandat, ja, det kanske de har idag. Men det är lite som så här att det är många vägar till Rom för att åstadkomma det som vi vill åstadkomma, det vill säga att vi har en adekvat samhällssäkerhet. Det vill säga det vi i slutändan är villiga att betala för genom skattemedel eller avgifter. Så finns det många vägar till Rom, och om MSB är vägen till Rom så vågar jag nog säga att har man tillräckligt mandat? Nej. Men om vi väljer en annan väg, ja, kanske. Men det tror jag skulle vara kvintessensen. För här finns en jätteresa att göra på styrningen för att få det här systemet att fungera i Sverige. Som inkluderar andra vertikala myndighetslösningar, Axel Oxenstiernas principer, det lokala, det regionala, det nationella och det internationella. Och antingen så ger man det mandatet och ger någon förutsättning att ta ledartröjan, eget ansvar. Eller så hittar vi en annan väg för att komma dit. Mm. Helena Lindberg ska såklart få kommentera detta. Ja, alltså jag tror nog ändå att lösningen ligger i att vi arbetar gemensamt och tillsammans och i samverkan. Och MSB tar gärna på sig rollen att vara pådrivande och tillhandahålla arenan. Och det mandatet har vi. Och vi har en del befogenheter. Möjligen skulle vi kunna önska oss några mer. Men att bli en krisledande myndighet på det sättet att vi tar över ansvaret för andras portfölj, så att säga, det tror jag vore en farlig väg att gå. Det viktiga här tror jag är att vi gör en utvecklingsresa tillsammans. Mycket med stöd av kunskapsstyrningen, en del regler, lite pengar, och målet är ju att vi får ett resilientare samhälle så att vi snabbt kommer upp på banan igen om det nu skulle gå riktigt åt skogen. För någonting kommer att hända, det kan vi vara alldeles säkra på. Mm. Tack så jättemycket för det här samtalet och för er medverkan i publiken. Jag tror att det finns mycket kunskap att hämta in även för den enskilda medborgaren hur systemet fungerar idag, som inte alls liknar det som rådde för 20 år sedan. Så att vi har mycket mer att lära. Det ni har bidragit med både kunskap och intressanta tankar, tycker jag. Innan vi ger er en applåd så vill jag bara säga att nästa seminarium här på Säkerhetspolitiskt sommartorg heter Europa, stängt för dagen, välkommen åter. Det börjar 12:30 och det är Svenska Röda Korset som arrangerar. Ni är hjärtligt välkomna tillbaka då. Men nu tycker jag att vi ger er tre en varm applåd.